Vilken är den bästa restaurang du har besökt? Ja, men det är nog den här fransmannen där på Champs-Élysées. Den var jävligt bra. Vi har varit ute och käkat en gång och då var vi på en ganska fin krog. Det var sådana här mellanrätter, kommer jag ihåg, varav du smakar av några av dem. Och sen så sågar du två av dem, tror jag, vid fotknölen och bara skickar iväg dem och säger det här var skit, och var det några som du gillade. Men du har ju en otrolig ärlighet där. Hur är det liksom när du går ut och äter? Känner du att de är stressade, kockarna, att ta emot det? En är de arga från början. därför att de är bara rädda. Mm. Och inte förstår hur mycket jag kan. Mm. De har fått någon bild av att jag håller på att raljera. Men jag kan fan med mat. Jag vet vad jag pratar. Men du har inte någon behov av att sätta dit? Nej, absolut inte. Drömmen är ju att få gå in och kyssa kocken.